Ja, vi hade ju tänkt att runda av, jag och Mats här, men så slog det mig här. Vi har ju nästor här på aktier och bolag. Så jag tänkte fråga Gunnar lite här. Nu har du varit moderator hela dagen här och lyssnat på alla bolagen här. Mm. Hur ser du på de här bolagen? Jag ska säga några ord om det. Först tycker jag det är värt att konstatera att vi har över 500 bolag noterade idag på en skala MTF, alltså Multilateral Trading Facilities. Det innebär det gamla aktietorget, alltså har vi fått ett nytt namn numera, Stoplight. Sen har vi First North och sen har vi Nordic MTF. Det är det största antalet småbolag som finns noterade i något land överhuvudtaget i hela Europa. Och rimligtvis bör den här noteringsmöjligheten skapa utvecklingsmöjligheter som är enastående. Jag tror att vi i Sverige kommer ha en fantastisk volym med bolag som har hunnit långt och kommer hinna ännu längre med det kapital man nu får fram i att utveckla idéer, produkter, arbetssätt med mera. Och det har vi sett också här idag. Man imponeras av att man har grävt ner sig på områden man knappt har tänkt på tidigare. Alltså att kvinnor som ska föda barn har problem att med livmoderns hjälp pressa ut barnet. Jag har aldrig tänkt på den saken. Men uppenbarligen är ett stort problem. Och här finns det bolag som har fokuserat på detta. Hade vi bara i Sverige haft en 2-3 stora läkemedelsföretag hade många av de här småbolagen aldrig någonsin kommit fram. Nu har man kommit fram. Och på ett fint sätt. Man tittar på lite fler. Det var väldigt roligt som vanligt på något sätt att se att det finns flera bolag som jobbar med cancerprodukter. Nere i Lund har jag förmat 19 bolag som sammanlagt håller på med cancer. Vi vet att alla de här kommer inte lyckas. Men man har hunnit väldigt långt och nya angreppsmetoder. Jag tycker en väldigt spännande metod som Oncology Ventures har till exempel att testa olika läkemedel, hitta läkemedel som är perfekt för just en typ av människa. Alla människor är ju olika. Där kan man få helt andra behandlingskvalitet istället för att man kör med standardiserat preparat som 25% går det bra för, 75% en annan patient går det bra för. Här hittar man optimala. Det är en sån där reflektion man gör. Vad är det mer för något? Ja, vad kul att se ett bolag som jobbar med radarteknik och testa hur det ser ut i ett sovrum ute i ett äldreboende hos en demenspatient. Att kunna avgöra med 20 my avstånd, alltså mycket mindre än millimeters avstånd, hur den där patienten rör sig. Man kunde göra andningsfrekvens med mera. Alltså en helt ny tillämpning av en teknik. Helt fascinerande. Om det sen lyckas, det är ju nästa historia. Men att tekniken har varit utnyttjat och utvecklat är fantastiskt trevligt. Vi har ett bolag som jobbar med nålar för vävnadsprover. Man kan tycka med utveckla nålar, det har vi gjort i hundratals år nästan. Det kan inte bli något nytt av detta. Och så hittar man ett bolag som ändå upp det, tänker på ett helt nytt sätt och kommer fram en helt ny typ av produkt. Och än en gång, jag vet inte om det blir framgångsrikt. Men bara idén har kommit fram och får testas och pressas fram bland övriga produkter ger en väldigt, väldigt positiv signal. Man ska också veta om att de här bolagen är i stort sett bara finansierade av småsparare. Och det är ju kanske en konstig sak att de mest riskfyllda bolagen, alltså på de här tre olika marknadsplatserna, de är finansierade av småsparare som inte har så mycket pengar som de stora placerarna har. Där en förlust av en investering kan betyda ganska mycket. Men det är småspararna som går in och utvecklar Sverige, det framtida Sverige. Och här kommer att finnas bland de här bolagen en hel del bolag som blir väldigt, väldigt framgångsrika. Vi förstod på ett av bolagen här, att, och det kan gälla en del andra också, att det är inte säkert att de själva kommer att sluta med att sluta som säljande av produkten, utan hela bolaget kommer att bli uppköpt. Ta som hand vidare av någon som har ekonomiska resurser och utvecklar dem vidare. Och det är inte bara läkemedel det sker på, utan det sker på andra områden också. Det har varit kul att se att
omhändertagandet av äldre, att det har satt en väldig fart nu. Det är ju kris i Sverige. Som en sa ju att det fordras ungefär 500 000 undersköterskor för att klara av den här generationen en del av oss tillhör. Alltså 40-talsgenerationen och 50-talsgenerationen som är på väg in i pensionsåldern. De personerna går inte att hitta. Och det går inte att få hit så många invandrare att vi kan klara av det. Istället ersätter man då med modern, ny, mycket avancerad teknik. Ja, det är några reflektioner, Mats. Man kan ha många, många fler, tror jag. Jag får recensera dig då lite här. Alla de här bolagen kommer inte lyckas. Nej. Utan kanske 40%, 50%, eller vad tror du? Alltså man brukar ibland säga att av 10 bolag på First North eller Gamla Aktietorget eller Nordic MTF är det 1, max 2 som kommer lyckas. Men å andra sidan, de där som kommer att lyckas, de kommer lyckas ganska bra. Vi ser flera av de här medicinutvecklande bolagen som på senaste åren har stigit 2, 3, 4, 500 procent. En av de mest fantastiska exemplen på bolag som har lyckats, det är ju Fortnox som kunde köpas för 1 krona eller 80 öre för 8-9 år sedan. Idag står det 89 kronor. Men det finns massa andra, Rovac, Sanion, som har gått 300-400 procent. Flera av de här bolagen som har lyckats väldigt väl har haft danska partners som har valt att notera i Sverige, för här får man tillgång till pengar. Och sen har vi många tyvärr som har gått ganska dåligt. En del pressas ner för att man bara förbrukar pengar. Utvecklingsarbetet tar en viss tid innan man lyckas få förtjänster i branschen. Men det gör ju att det kan vara värt att köpa när man är nedpressade. Jag var i förrgår nere i Malmö på bolagsstämma i Crunchfish. Bolag jag köpte in med 60 aktier för att vara med lite grann. Jag har i stort sett ingen aning vad jag håller på med. Jag tänkte att jag ska vara med lite grann och titta på det här bolaget. Ja, de visar sig ha två makalöst intressanta saker. Var nere i 2-5 kronor i somras. Nu är det plötsligt stegen upp till 18 kronor när det visar sig att de här produkterna de har är långt framkomna. Man har skrivit avtal på flera parter och försäljningen är igång. Den typen av omvandling finns på ett antal ställen. Det kan man vara med och följa. Sen kan det ibland vara väldigt intressant att köpa teckningsrätter i de här bolagen, de nyemissioner man har. Av de här 500 bolagen som är noterade så här, så är det ungefär 125 nyemissioner per år. Och en del av de här nyemissionerna pressar ner kursen häftigt. Man kan köpa teckningsrätter, köpa BTA till priser som ligger 10-20% under börskursen. Njut av det, gör det. Var med. Sen säger en del så här, jag har viss sympati för tanken att ja, jag har tjänat en del på aktiemarknaden. Det har gått ganska bra, säger många. Och det har det naturligtvis gjort här ända sedan 2008, den 21 november då det bottnade till. Och då kanske man kan hjälpa lite andra bolag med lite pengar. Om man tjänar 100 000 förra året i vinster så kanske man kan satsa 10 000 på någonting som man kanske tror lite grann på. För det kanske kan bli något kul av det. Jag tror inte det är fel att vara lite hjälpsam i det läget också. Ja, jag ska inte tvinga dig till att säga något bolag här specifikt. Utan rådet blir väl snarare en bred portfölj. Satsa i de intressantaste bolagen. För att några av dem kan säkert bli riktigt, riktigt bra. Jag tror flera av de bolag som presenterar idag kan vara riktigt intressanta att vara med. Riktigt intressanta. Och man märker ju en del kommer ju närmare och närmare marknaden och genombrottet. Ja, en del börjar ju med försäljning, eller har ju redan börjat med försäljning. Så att, ja. Titta på den lilla Acucort vi såg med konkurrentbolag som är noterat heter Caressa. Där man lägger in en sexualstimulerande substans i en sån där film man tar in. Och då fick man effekt inom 15 minuter. Tog man tablettform så fick man effekt inom 2-3 timmar. Det är kanske inte så roligt om man håller på och ska ligga med varandra. Men de sa ju själva att de har testat 169 substanser som går alldeles utmärkt att jobba ihop med den filmen.
Men de är bedrövliga, för de har inte velat acceptera att sälja aktien med någon annan substans än bara just den här Caressa-substansen de håller på med. Men här finns ju fantastiska möjligheter. Helt ny typ av sätt att inta läkemedel. Man får en omedelbar effekt när man tar in det. Inom få sekunder så verkar läkemedlet. Istället för att man tar det via tablettform, det kan ta timmar innan det verkar. Det finns mycket spännande. Mycket, mycket. Ja, och vi får tacka dig Gunnar. Dina kloka råd här på slutet och en fantastiskt genomförd dag från din sida. Tackar. Och givetvis får vi tacka alla trevliga bolag som varit här och trevlig publik. Vi är tillbaka här 4 mars nästa år med liknande uppsättning. Dessförinnan tänker vi göra ett inspel på Chalmers, Teknikdagen. Det kommer i oktober, räknar vi med. Vill ni se mer om innehåll och sånt, så gå in på teknikdagen.se. Där kommer läggas ut datum och sånt så att ni i god tid får det och sen programmet. Och vill ni ta del av de här bolag ni kanske har missat, ni kanske satt och slumra lite en stund eller något, eller vill, vad var det de sa egentligen, gå in då på lifesciencedagen.se. Där kommer alla presentationerna ligga uppe i slutet på veckan. Och har ni något bolag, säg det till en kompis, gå in och titta där, ni kan ge dem ett tips och få ännu bättre kompisar. Så att nyttja den sidan och stöd våra bolag här. Tack för idag. Tack så mycket.